2.35. Och det är bra med plats i han. Åker här till Svekon Center och ska prova den här igen. Plats i maskinen då för att vara en kort rumpa. Det är naturligtvis inte lika mycket plats som i de större maskinerna, men det är... Där satt den. Nu är han fullt tillbaka. Och det är väl helt okej, faktiskt. Helt okej. Och så går den där åt fel håll. Det var ju jätteroligt det också. Tack för det. Det kommer inte jag vänja mig med. Nu ska vi se, om inte jag minns helt fel och helt borttappad, så ska man kunna tiltrotator setup. Change profil, tilt rotator profil. Ingen skillnad. Response mode, tilt speed, change tilt direction. Va? Change tilt direction, men han funkar fortfarande inte. Där någonstans. Det
känns som att den här har lite jämnare gång än Hitachin. Det känns som att styrkan, det finns, det är nog säkert snarlika kapacitet i ändlägena på styrka liksom. Hur mycket de orkar, men det känns som att Volvon flyter lite bättre liksom hela tiden. Om man säger, som jag sitter och gräver nu, jag vet inte, det känns som att 220 så van med den maskin man kör, så man känner ju precis, och så är den här väl nästan ny också, så att, men man sitter ju bra. Det kunde varit andra spakfjädrar, så det, känslan är lite annorlunda då. Han kunde vara lite rappare. Det är en bra maskin det här, det känns. Det känns att det är kortrumpat också. Han lättar lite grann. Alltså det utrymme som finns i hytten här, alltså jag skulle, nej, alltså visst, komfortmässigt så är det bättre tycker jag att köra en lång rumpa, det tycker nog de flesta också, men fördelarna med det här, jag tycker det är, de många gånger så överväger de den långrumpade, för det är så bra att ha en kort rumpa i bak. Bränsleförbrukning här 8,5, då ligger jag på 9 i på 220. Nu har inte jag kört Hitachi någonting, men de ligger ungefär snarlika i bränsleförbrukningen. Och så kör man ganska lugnt. Alltså att man inte våldkör. Det här hänger han ju inte med då. Det är inte så aggregatet står still, men han hänger inte riktigt med. Det är lite olika från maskin till maskin, eller från märke till märke ska jag vilja säga. Den här har bra många fördelar. Så jag skulle behöva ha ett längre grävaggregat om jag skulle ta till fixa till det här skiten. Det hade ju varit lite trevligt då. Köra, larva maskinen
köra aggregatet samtidigt. Kunna vara bort dit.
man längre ner alltså fått upp det här materialet längre. Hitachi når ju längre. Jag tror, nej jag ska inte säga någonting, men jag tänkte på bommen, om de är samma lika, men jag vet att det är lite skillnad i längd på bom och sticka. Jag kommer inte ihåg om Volvo har lite kortare bom och lite längre sticka, eller om det är tvärtom. Kommer inte ihåg. Här med Hitachin också, så man har fått en ordentlig prövning. Ordentlig ska jag inte säga, för då skulle man behöva ha haft den ute på egna jobb. Det gör mycket att ha det där schackbladet där faktiskt. Det den tyngden. Jag har varit bra långt ut, men
man får, så man kommer så långt man bara kan och ändå kan stå stabilt och bra. Så helt klart att jag skulle vilja ha schaktlag på en sån här. Stabiliteten man kan få om man står igen och så har man tyngden där. Det är ju jäkligt bra. Behöver inte vara något bättre slänt än så här egentligen. Att de ska gräva sönder igen. Det här är mest bara för att snygga till lite grann. Försöka hinna med. Bara så att det inte ser ut så här. Så att det är så stora hål överallt. Det här är ett hål längre bort. Men jag har ingen material till det. Man skulle kunna hämta mycket nerifrån, men jag når ju inte. Jäkligt skönt att kunna få aggregatet så här långt bak. Det är precis som... Ja, det är precis som i Tashin. Kan hända, kanske att det här går lite längre bak. Nej, det är ungefär lika. Det är jättesvårt att säga, men ungefär.
där lilla gluggen där också tror jag. Vad är klockan då? Så det här bara stämmer av lite grann, för jag har snart suttit här i 2 timmar tänkte jag. Jag ska försöka hinna lägga igen det här hålet. Jag tror inte att jag hinner det, men åtminstone lite grann. Nu är det inte jag som har grävt allt det här. Men det ser ju lite bättre ut. Om vi kan få igen det. ton. Det är bra smidigt att kunna ha på agian. Lastavkänningen.
bättre än vad det var. Det är ingen hål där i alla fall. Så jag tror nästan det där får duga. Jag är inte nöjd naturligtvis, men det är ju...